Så, välkomna alltså till X-Defiant, vilket är Ubisofts nya hero shooter får man väl ändå kalla det. De har stoppat i lite fraktioner, vilket är de mest B- och opopulära du kan tänka dig. Det är, istället för Ghost Recon från Wildlands eller från Breakpoint, så har de valt från Phantoms. Phantoms var ett spel som, jag vet inte om någon som spelade det. Istället för Division Agent så kör de Cleaners, och jag är då en medic från Far Cry 6. Vilket innebär att jag kan placera ut en liten väska där, den hela mina lagkamrater. Vilket gör att eftersom jag, som är usel på att skjuta i såna här spel, får någonting att göra utan att nödvändigtvis känna att jag är extremt dålig. Just nu står de i princip i sin bas och skjuter ut på oss, förutom den där personen som lyckades springa ut och skjuta på mig med sin sniper. Men för er som tycker att det här spelläget ser bekant ut, så ja, alltså, jag har också spelat Overwatch, det ser jättebekant ut. Och det verkar vara, och för er som tycker att, ja men gunplay och allting sånt ser också jättebekant ut. Ja, det gör det också. Det känns verkligen som att det är en kombination av, ja, nu smög de upp bakom oss kort det. En kombination av Call of Duty och Overwatch, och det är så man egentligen kan sammanfatta det. Nu har inte jag spelat Valorant. Det är mycket möjligt att Valorant är en kombination av Call of Duty och Overwatch. Vi lyckades i alla fall lite bättre där med en multikill. Så det är mycket möjligt att Valorant redan är det, och det här är en kopia av Valorant. Anledningen till att jag nämner det här, det är därför att någon kommer annars säga att ja, men du, det är Valorant. Ja, det är mycket möjligt att det är Valorant. Jag måste medge en sak, och det är att när det kommer till Ubisofts förmåga att hitta på nya saker, så önskar jag ärligt talat att de var lite bättre på det. Det är nämligen så att när det kommer till Breakpoint så behöver de egentligen bara fortsätta det de redan gjorde bra med Wildlands. Med, för att inte tala om de där NFT-erna, alltså de mördade Breakpoint med det. Ja, jag ska försöka att inte reminissa om vad Ubisoft har gjort fel tidigare, Hyperscape. Men i alla fall, vi ska fortsätta att, om jag, alltså det är också lite så här, om jag, jag fick inte ens iväg min granat. Jag är usel på Twitch shooters. Jag kan klara mig hyfsat i spel som Call of Duty, därför att time to kill är så pass låg att vad jag gör faktiskt. Men i det här fallet så är vi ju i princip fullständigt nerpinnade här. Men det är inte nödvändigtvis en dålig sak, därför att det känns som att jag borde se vart fienden är någonstans, men fiendens pack. Vi lyckades få lite där. Ska vi. Jag tror att de blev lika. Vänta, jag tror att vi byter till shotgun loaded bara för att se. Nu ska jag medge att striderna i det här spelet verkar inte riktigt vara på sådana avstånd att det är motiverat att plocka med ett hagelgevär. But you never know. Jag tror också att jag faktiskt ska. En MP-granat, vad trevligt! Jag visste inte att EMP-granater fanns i det här spelet, och nu är jag glad, därför att jag kör ju Thatcher Main i Rainbow Six Siege. Och att få tillbaka mina EMP-granater, herre jävlar. Att ladda om hagelgevär är ju precis som i alla andra spel ett härke. Så, minor. Trevligt, personminor. Kan vi se om vi. Tanken med att plocka med sig en stor jävla tung kulspruta i det här fallet, det är faktiskt att inte behöva ladda om lika ofta. Den verkar också göra mer skada, men det kommer då till. Vi kan lägga ut en mina där, så kan vi se vad vi får för resultat på den. Paketet retirerar, och vi kan lägga ut en
healing där så att vi helar våra lagkamrater. Jag vet inte vilket håll de kommer komma ifrån bara. Det är... No... Jag önskar det fanns en bipod, men det är antagligen för mycket begärt om jag får vara sådan. Paketet retirerar precis som i Overwatch. Alltså det är... Ska jag säga precis som i Overwatch varje gång det händer så... Men nu verkar vi i alla fall ha hittat någonting som fungerar lite bättre för oss. Och det är att helt enkelt bara kampa med en tung kulspruta. Åh, vi har fått en specialförmåga, så vi fick en kill assist. Inte för att jag vet exakt vad det var som hände där, men... Och nu blev vi revealade av sonar goggles, vilket ledde till att vi blev nermejade av... vår vän där borta med prickskyttegeväret. Jag kan misstänka att en sån där sak som sonar goggles och prickskyttegevär är två saker som faktiskt synkar relativt väl. Oj. Det där var inte skicklighet. Det där var fullständigt. Jag hade tur med att de sprang in i mitt line of fire. Men nu har vi en mina där som minan är betydligt lite mera sneaky. Och dessutom så är det ju fördelen med kulsprutan att vi behöver inte ladda om lika mycket. Jag skulle säga att kulsprutan är inte så OP som man kanske skulle kunna tro att den är. Jag tycker bara att kulsprutan lämpar sig väl för det sätt jag vill spela på. Ah. Som sagt, så fort som de kommer lite närmare så är jag fullständigt körd. Men så länge som jag kan stå på lite avstånd och bara brassa på. Så till exempel stå här uppe. Vi kan lägga ner vår lilla healing-apparat här. Så kan vi spana. Jag menar, den kommer förhoppningsvis in. Den verkar... Oh, där hade vi problem. Men som sagt, vi får mer skada på fienden än vad vi fick med de andra vapnen. Alltså, jag kan nog säga att jag och... typiskt. Jag tror att de precis sprängde min lilla healing-låda där. Och healing-lådan är på cooldown, så vi kan inte slänga ner den. Ah, fan också. Så. Vi behöver ladda om. Okej, så 63,9. Vi lyckades hindra paketet från att komma hela vägen. Vi fick en seger, vi fick en complete game. Vi får se om det också innebär att... Åh, de har en player of the game, det här är Overwatch. Vi hade ju frågan om det här om det här var Overwatch eller om det var Valorant. Och jag har inte tillräckligt mycket erfarenhet med Valorant för att säga om det är Valorant eller inte. Men okej, det här är Overwatch, det här är jävligt mycket Overwatch.